Tja. Tja. Back. Tjena. Back in business. Var du ute i mina trakter eller? Nej, du jobbar nu. Det är så glatt. Hälsamma välkommen. Och det gör vi nu med Denka. Varmt välkommen. Tack. Härligt. Och varmt välkommen allihopa tillbaka. Fantastiskt kul att köra igång idag. Vi kommer ha mer info efter testerna faktiskt. Då blir det en liten avslutande aktivitet idag. Som är en tävling. Och det kommer vara lite tävlingar under försäsongen här som kommer bland annat innefatta att man får lite ansvar nu de första veckorna. Och så är det ju fantastiskt jävla kul igen att se alla och bra jobbat i sommar. Det här, nu ska vi fortsätta på det och verkligen göra något jävligt bra av det. Som vi har lagt ner en jävla massa timmar här nu. Hur känns det av brorsan som hon tränar nu? Jag sväller in tacklar nu! Så jävla gott!
Nu kommer det! Nu kommer det!